Uppgift 24. Bestäm ekvationen för den andra gradens funktion vars graf visas i diagrammet. Okay. Den här punkten har 0 och negativ 5. Den här punkten har 2 och 0. Och den här punkten har 8 och 0. Den här och den där. Okej. Okay. När vi har tre punkter så det blir lätt att leta efter. Och andra gradsfunktion vi gör så här. Ser det ut så här. Ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Då kan vi använda först när x är 0. Det enklaste. Så har vi negativ 5 är lika med a multiplicerar med 0 upphöjt till 2 plus b multiplicerar med 0 plus c. Ser ni att allting den här är 0 så har vi c lika med negativ 5. Då är vi klara med den. Vi ska fortsätta med de två punkterna som är kvar. Vi börjar med 2 och 0. Så har vi 0 är lika med a multiplicerar med 2 upphöjt till 2 plus b multiplicerar med 2 minus 5 betyder det. C är minus 5. Så om vi adderar båda led med 5. 5 där. Så har vi 5 är lika med 4a plus 2b. Så. Och vi kallar den första ekvationen. Okay, vi använder 8 och 0. Nu då. Så har vi 0 fortfarande är lika med a multiplicerar med 8 upphöjt till 2 plus b multiplicerar med 8 minus 5. Subtraherar båda, adderar båda led med 5 igen. Så har vi 5 är lika med 64a adderar med 8b. Och vi kallar den med ekvation 2. Som ni ser nu, vi har två ekvationer. Vi kan lösa ut en av dem. Eller vi kan använda multiplikation, additionsmetoden. Så om vi kan använda additionsmetoden så har vi 5 är lika med 4a plus 2b. Sen 5 är lika med 64a plus 8b. Så om jag multiplicerar den här med negativ 4. Varför vill jag ha negativ 4? Därför har jag 8b här nu. Jag vill göra den här också till 8b med negativ motsatstecken. Så 4, att 2 multiplicerar negativ 4 blir negativ 8. Det är den som jag vill. Så det blir 0. Så har jag negativ 20. Är lika med negativ 16a minus 4, 8b. Den andra är kvar. Exakt samma. 8b. Adderar vi så har vi negativ 15 är lika med. Den här är 0. Så har vi 64 minus 16. Vad blir det? Minus 16. Så har vi 4, 8. 5, 48. Så har vi 48. A. Så vår A är om vi dividerar båda led med 48. Så har vi 5 minus 48. Yes. Så har vi A är negativ 15 eller 48. 45, 48. Om vi dividerar det med 3. Med 3. Så har vi negativ 5. 16 delar va? 16 delar. Precis. Det var A. Då är vi klara också med A. Så B nu då. Så har vi B. Vi kan använda den enklaste. Den här. Så har vi 5 är lika med 4A. Plus 2B. Och 5 är lika med 4 multiplicerar med negativ 5. Dividerar med 16. Plus 2B. Så har vi 5. Den här, om vi förkortar båda med 4 så här är 1 nu.
Och där är 4. Så har vi negativ 5 fjärdedelar plus 2b. Så om vi multiplicerar allt med 4 så har vi 20 är lika med. Den här blir 1 så har vi negativ 5 plus 8b. Där har vi båda led med 5. Med 5. Så den här blir 0 så har vi 25. Vad händer med min? Är lika med 8b. Dividerar vi med 8. Dividerar vi med 8. Vad händer med min? Förlåt, hoppas att ni ser de där. 25 dividerat med 8. 25. 8 delar. Nu är vi redo att skriva y är lika med. Vi har a som är negativ 5 sextondelar x upphöjt till 2. Vi har b som är 25 åttondelar x. Vi har c som är negativ 5. Det är vår funktion då. Nej, det var inte så bra. Jag ska ta bort det igen. Så, åtminstone ni ser den.